Jag ska nu bestämma marginalkostnaden om man tillverkar 100 stycken enheter. Så då är det bara att sätta igång. Jag börjar med att derivera. k-prim av x är lika med och så tar jag då det här 0,02 sätter ner. Så får jag 23 000 gånger 0,02 och det är samma som 460 e. 0,02x sådär. Och så sätter jag in 100. Så K prim 100. 460 gånger E. Upphöjt till 0,02 gånger 100. Så då tar jag och slår det här då på miniräknaren. 460 gånger Upphöjt till 0,02 gånger 100. Så där. Det är 3398,96. Om vi avrundar det här till hundratalet kronor så blir det här cirka 3400 kronor. Så svar. Marginalkostnaden. Blir då 3400 kronor per enhet. Sådär.